så får man här på min vänstra sida. Och här är du och tar paus en stund, men om typ 10 minuter, det här gäller båtlagen, så 10 minuter så börjar vi småningom köra igång. Och vi har lottat ut startordningen. Och det börjar då med att när jag skriker upp båtlagsnamnet så får ni komma hit fram, så intervjuar vi er en stund och så är första punkten ner på stranden.